Hej och välkommen till dagen nummer. Ja, vi kör redan på Christmas Street och vi ska baka lite julsaker. Eftersom att julen är en period, alltså ifall i min familj, du äter, svullar och blir fetare och fetare och fetare. Sen när det kommer nyår så ska alla bara, åh nu ska jag bli healthy, nu ska jag träna, nu ska jag vara duktig. Men det händer aldrig någonsin. Men sen så länge man ändå till julen, jag kommer få svulla och fet och vara lycklig. Och här kommer tre stycken jultips och julgodis ni kan göra som är både simpla, enkla, goda och alla kommer älskat. Och det första vi ska göra det är chokladbollar. Men inte vilka chokladbollar som helst, ni tänker chokladbollar, det är ingenting jul. Utan vi ska göra snöbollar med inslag av polka. Polka är inte riktigt min stor favorit. Alltså det funkar, men det är ganska juligt enligt mig. Så vi ska köra ischia chokladboll fast med juligt inslag. Och första steget är att ta på er en handske ifall ni vill vara verkligen ren och säker. För det tycker jag är lite tråkigt ibland när man bakar. Man blir så kladdig och man blir så då brukar jag blanda på med en handske så jag kan göra saker med ena hand som inte kräver kladd. Och saker med handen som kräver kladd så man kan variera sig till att tvätta händerna och torka av sig på saker som är bara kladdigt och blir det nice. Och det du behöver till din polka det är att du behöver kondenserad mjölk. Vet inte varför, vet knappt vad det är, men det ska tydligen hinnas till. Du behöver även riven kokos, 250 gram. Du behöver polkagris som du ska smasha loss för att du gillar att ut din ilska. Kokosmjöl för att kokos kan man aldrig få för mycket av. Och då är vårt första steg är att vi ska få upp denna kondenserade mjölken med vår konservöppnare. Jag är lite svag, men jag gör mitt bästa. Och sedan så häller vi i det i vår bytta för det som det ska vara. Och blandat. Det ser ut som typ vaniljsås, så att nice. Och när det är lite i den kondenserade mjölken, då är det dags att lägga 200 gram kokos. Och jag vet inte riktigt hur mycket 200 gram är, men vi kör. Det är typ 200 gram. Och sen förpackningar känner man bara på för att vi behöver inte det i vårt liv. Och det här var det som var så bra med att ha handsken. För nu när vi ska klämma ihop det här så det blir en stor och jämn smet. Då har du handsken som finns här för dig så du slipper bli kladdig. Och nu ska vi lägga i 2 matskedar kokossocker. Nej, kokosmjöl. Och det är säkert för att addera lite extra kokossmak. Samtidigt som det här var väldigt kladdigt så måste det bli en jämn och nice smet. Och sen är det återigen bara dags att blanda om. Och gör till en fin, nice smet. Och nu ska smeten ställas in i kylen i 10-15 minuter. Bara för att den stelnar lite. Och sedan så kommer vi tillbaka. Och mina smeten är inne så ska vi passa på att förbereda toppingen. Och då kommer det vara återigen lite kokos. Men vi ska ännu ta vår karamell. Och, eller vår polkagris som jag menar. Och jag har tyvärr inte hittat en hammare. Och då tar man vad man har. Så jag ska ta min vinflaska och mosa lite. Men du vet, man tar vad man har. Och ibland så har man inte det man behöver. Och då tar man vad man har. Haver. Taget. Så att börja bara mosa. Och så nu när vi låter det stelna i 10 minuter, då också glömde bort tiden så det blir mer en halvtimme. Men det är sånt man får räkna med ibland. Ibland blir det inte riktigt som planerat. Nu ska vi bara ta lite smet. Göra det till en boll. Rulla ihop den. Doppa i våra blandning. Sen är den klar och redo. Och så måste vi självklart testa för att se om det faktiskt blev gott. En riktigt dundersuccé skulle jag säga. Och vår andra kaka vi ska göra det är polkabräck med 2 olika sorters choklad. Det kommer vara ljus choklad och så kommer vara mörk choklad. Och det kommer att hoppas med lite strössel och polka. För annars kan det inte bli polkabräck med choklad när det finns någon polka. Första ingrediensen det är polkagrisar. För vi måste ha polka. Du måste även ha lite strössel. Både vit och mörk choklad för du ska ha 2 olika lager i din polkabräck. Och det första steget ska vi göra garneringen och då så ska vi ta några polkagrisar och då ska vi ta sönder dem. Jag har dock ingen hammare så att jag får typ ta vad jag har och typ mosa för hand. Liksom jag lägger dem i lilla påsen och sen bara mosa sönder dem. Och steg nummer 2 i denna lilla guide det är att du ska ta din mörka choklad. Du ska antagligen ta det i vattenbad, men jag vet inte vad vattenbad är, det låter lite läskigt. Men man kan även ta det i mikron på ett svagaste effekt tills den har smält. Så att det är det jag kommer göra. Och så stoppar du in din choklad i mikron på lägsta effekten. Stoppar in den och sätter igång. Jag vet inte riktigt hur länge som behövs, men start. Nähä. Och sedan lägger du på dig choklad och ska bara låta det här smälta och bli nice och fint. Men sedan inte på det andra laget ska smälta som är den vita chokladen. Så ska vi hälla i det på den svarta chokladen. Och nu måste vi bara vänta på att det här ska svalna innan vi kan hälla på den vita chokladen. Och sen är det bara hälla på den vita.
Jag tror att någonting har blivit fel. Som ni kan se här nere så är det inte riktigt som det borde vara. Liksom, det ska vara jättetjockt och nice. Jag vet inte om det tog för lite choklad, men det stod ju 100 av varje. Och 15x20, den här ser ut att vara 15x20, men jag vet inte. Vi tar det till sådär i alla fall. Men allting var ju att det inte blir helt 100 perfekt och bra. Så det kändes så här. Första var jättebra, andra blev lite, jag vet inte riktigt vad som hände. Men jag kände så här. Och jag tänkte att det här inte blir som tänkt och det kan ju tyvärr inte att det blir. Så är det dags för sista för er. Det är tack för att doppa marshmallows i varm choklad. Så häng med. Och medan vi väntar på att vattenbad ska bli klart så ska vi skala våra pelkagraskäppar. Och det jobbigaste var att jag verkligen letade för att det skulle bli tag på. För liksom jag var på Ica bara, jag bara nej, alltså jag hittar inte, men de borde ju ha. För liksom vem var inte polkagriskäppar liksom så här innan jul. Men nej, de bara nej. Så jag bara går till Nett och Elskampen och bara hej. Och nästa steg är att vi ska spätta igenom våra polkagrisar genom en marshmallow, men den vill inte. Jo, nu så. Nej, och då är det bara att sätta in dem i polkagrisen så här, jättefint. Och vänta på att vattenbad ska vara klart, för det tar aldrig, det blir aldrig klart det där. Och ett stort väg till er alla, ta det lugnt. Alltså vattenbad blir jättevarmt, det kommer precis en ångvattendroppa och bara boom på min fot och jag bara aj. Nej, men då tar ni en lilla sån här lilla grej, jag vet inte vad jag ska kalla det. Doppa choklad, fint. Och sen doppa, fint. Klar! doppa. Och det som är så positivt med alla de här tre sakerna är att ingenting har tagit längre än en halvtimme. Första grejen tog lite längre tid för så glömde jag bort tiden. Men det är inte riktigt dens fel, det är ju riktigt mer mitt fel. Och det är gott. Vem gillar inte saker och lite annorlunda liksom. Hemma i min familj är det alltid knäck som gäller, men jag hade inte knack. Nu har det Fredrik som bestämmer vad vi ska ha. Men jag tror det var allting för idag. Vi har gjort de här grejerna, vinterbollar och sådana där grejer. Alltså, jag förstår inte. Hon bara, det ska vara 15x20 plåt. Så jag tog en 10x15 och tänkte, men jag hade ingen sån stor. Och det räckte inte till, mamma. Du ljuger, du är inte bra på ge recept. Men vad ska man göra? Det är sånt livet är tyvärr. Nu har jag choklad. Så får ni en fin dag. Så här så syns vi imorgon. Puss och kram.